Då hälsar vi välkommen till en ny vlogg från en korsning ute i ingenstans. Idag ska vi volontärjobba. Vi har tagit på oss att sköta en vätskekontroll i ett cykellopp här nu som att de cyklar för psykisk hälsa. Och det känns ju ligga lite varmt om hjärtat att det är väl bra om man kan ställa upp och hjälpa till här då. För de ville ha vid olika stationer att man sköter med vätskekontrollerna. Så vi har tagit med oss saft och kakor och chokladbollar. Ja. Det är det man behöver, ja. Lite socker liksom. Ja, när de har cyklat hit och de kommer till, eller cyklar typ 4,5 mil kanske. Jag tror att det var 4,9. 4,9 mil. Och då vill man ha någonting att äta. Mm. Jag minns ju när jag har åkt Vasaloppet. Det absolut bästa det var när de bjöd på chokladbollar. Alltså Inte den där torra... Nej, men alltså då hade man ju levt på bullar, blåbärssoppa och sådär. Och så var det någon som bjöd på chokladbollar. Bara, gud vad gott. Mm. Så att det är det. Jag tror att det är lite oväntat. Mm, det är man borde inte äta det när man är ute och tränar och cyklar. Nej, fast när man gör det. Det man behöver det. Ja, man behöver ju det, ja absolut. Man ska i med mycket liksom, energi. För de ska ju, när man passerar här, då ska de ju cykla ytterligare några mil. 37 kilometer kanske. Nej. Eller? Då är det till Norråker, ja. Sen ska de ju vända där och så runt sjön. Det är ju väl... Idag? Ja. Ja, jag är lite tålig koll tydligen. Men det är tjej två sträckor, en är 7 mil, eller 7,5 mil, en är typ 14 mil. Eller vad det nu var. Mm. Ja, om de kör ditåt får de en lång sträcka. Ja, jag ska inte lägga mig, jag kände att jag var inte uppdaterad. Vi ska stå här och också och tala om för dem. Jag tror att du kommer klara av den långa sträckan och kör ditåt. Ja, precis, vi har en liten koll också. Du ser lite, ja precis. Linda tar ut blodtryck på handen. Jag vet inte om man ska köra korta sträckan bara kanske. Och så har vi ju några platser i bilen om vi behöver också. Ja, kanske exakt. Kanske med sig cykelställ. Ja, det skulle vi ha haft. Varför har man inte det? Ja, det skulle man ha. Ja, det skulle vi ha haft. För det tänkte, men det, vi, nej, vi får... Kloster ett... kanske vi skulle ha haft. Det finns ju sjukvårdare efter vägen som vi får tillkalla. Hur det vet jag inte. Ska man ringa dem bara? Ja, ja. Eller skriva i gruppen. Men vi har ju kända... Jo, alltså vi vet vem vi ska kontakta. Ja. Men jag tänkte bara... Ja, jag vet inte. Vi är. Kollar, vi har ju en Facebook... Eller en messengergrupp vi kan kontakta dem i. Mm. Ja, nej men så att här står vi nu och ska rigga upp ett bord. Solstolar. Vi ska börja blanda saft, fika själva, provsmaka chokladbollarna och sådär. Och så hoppas vi på en god cykeltur för de här cyklisterna då. Mm. Jag tror att de kommer. Ja. Vad tror man? Vad tror man? Nu, de startar för 46 minuter sedan. Och 5 mil, det kan ju gå ganska fort för de som cyklar fort. Ja. Oh. Ja. Ja, därför tänker jag att du kanske behöver alltså, rigga bordet. Vi måste göra det nu. Därför att när jag cyklade 5 mil, då tog det mig 2 timmar. Men då cyklade inte jag med någon snabbcykel. Nej. Nej. En som cyklar med en snabbcykel kanske är här på 1 timme och jag vet inte. En och en halv timme, 1:20. Bordet är lite... Just det, lite ja, men vi plockar upp bordet, fixar ordning det här och grejer på. Ja. Tjenare! Så där, då ska vi åka hem.
Vi har suttit liksom på den här vägkanten nu i, vad är klockan? Den är 24, så det tog några timmar för oss. När var vi här då? Halv ett? Ja, vi har suttit nästan 4 timmar. Ja. Och ja, men det var uppskattat och de äter chokladbollar, druckit saft och grejer på innan de har fortsatt vidare. Vi kan tänkas vara lite brända ikväll när vi tittar oss i spegeln. Kan vara så att solen har stekt på bra idag. Jag känner på den här sidan, vi diskuterar just det. Varför man alltid blir bränd på den här sidan, men det är för att solen går där. Smart, va? Ja, smart. Vi är så smarta. Ja, så det kommer vi på idag alldeles själva. Ja, duktigt av oss. Ja. Nej, men så att nu, ja, men nu ska vi helt enkelt bara åka hem, tror jag. Ja, det ska vi göra. Det är läge för det. Och egentligen skulle vi vara här imorgon också, men nu kom vi överens med en annan som ska sköta det här då. Så att, ja, för hon har en annan kontroll, så hon tog väl den här först och så kunde hon fortsätta vidare när hon ändå skulle köra. Ja. Så att då vart vi lediga imorgon. Ja, det var bra. Då tackar vi för det. Nej, men så nu drar vi. Ja. Ny dag, nya möjligheter. Erik var inte i stan, han jobbar ju. Så att han var inte i stan och hämtat mat när han ändå var där. Han skulle ändå lämna en kund i närheten. Så att då fick han springa in på Willys och hämta lite mat samtidigt. Så att vi kan överleva veckan helt enkelt. Jag har försökt att få lite ordning här hemma. Ja, men ni vet, resetta huset på söndagen är ganska skönt. Så man liksom har en bra start på veckan. De små barnen kommer imorgon. Och då är det skönt att liksom ha gjort så mycket som man kan innan. För att slippa liksom komma in i ett kaos redan i början på veckan. Elias håller på att fixa någonting med bilen. Alexander är ute och äter lunch med någon kompis. Moa är uppe. Du ska väga och jobba lite till en stund. Och jag ska väl ta in maten till att börja med. Sen hittar jag ett recept på någon sån här curryröra typ. Som jag varit så himla sugen på att göra. Så jag funderar på om jag ska... Man skulle koka kyckling, det är någonting jag aldrig gör. Men jag funderar på om jag ska stoppa in det och börja liksom koka det. Sen får vi se om curryröran blir middag. Om det blir någonting till kvällsfika kanske. Vi liksom kommer ur kvällsfika... Ja, vi brukar alltid äta kvällsfika tillsammans. Vi har kommit ur det lite grann. Det var det fint väder, så var det ute. Vi har hållit på att fixa med husbilen. Det var liksom så himla mycket grejer hela tiden. Så att vi har liksom... Ja... Inte avancerat så mycket i fika, kvällsfika, vad heter det? Ja, ni fattar vad jag menar. Men jag har inte ätit kvällsfika som vi brukar helt enkelt. Så att det är söndag idag, så att vi kanske ska lyxa på lite grann. Jag tror att Erik inte ska hänga på husbilen ikväll. För han har gjort det varenda kväll på taket och annan grejer att han har fixat. Så att vi kanske kan ta det lugnt. Maten är snart inne, du ska åka, jag ska plocka upp det här. Och sen ska vi se om jag får till den där röran. Jag ska börja koka lite kyckling i alla fall. Jag hoppas att vi har det här. Vi har ju, det här jag pratade om innan, att... Ja, jag måste öppna dörren där nere för att, ni vet, vi har en sån här inbyggd. Och de sitter inte ihop. De har gjort sitt. Alexander. En kul kille. Han tränar ju väldigt mycket. Och äter då i princip bara proteiner. Så att när man tänker att gud, vi har en påse kyckling hemma. Ja, vi har en påse kyckling hemma, men den är öppnad. Så man vet liksom aldrig hur mycket man har. Utan han kan ju liksom äta kött, kyckling och allt sånt där. Liksom till vilket mål som helst. Vi normala människor som inte liksom behöver äta massa proteiner. Eller måste, men det är klart det är bra för oss också att äta proteiner. Men vi som inte äter det till lunch eller till frukost till exempel. Vi äter liksom fil och flingor kanske, eller smörgås eller liknande. Men han kan ju liksom trycka i sig ett halvt kilo kött till frukost. Så jag ska stoppa i det här i en kastrull och så kokar vi det med kycklingbuljong. Bara skulle man göra.
tänk att vi börjar plocka in lite grejer i husbilen. Vi hade på tyg på sista liksom sittkudden. Och ja, tyget är katastrof. Men det får vara så, för att jag har ju beställt nya som sagt. Så att ja, vi tänker att vi har det under, så att vi har nya på. Nu kan vi ta emot den här innan jag tappar den i skiten. Vi har ju köpt nya madrasser till både våran säng och till barnens våningssäng där bak. Så att jag tänkte att vi har ju öppnat upp en, för den sov vi tur på när vi hämtade husbilen. Så vi ska öppna upp den andra så den får liksom lufta sig. Och ja, de ska ju... Så nu luktar det spånskiva här inne. Den luktar inte så jävla trevligt heller. Inget som luktar gott här inne. Alltså den här nya spånskivan. Känner du inte att det luktar spånskiva? Ja, men kommer ju madrass eller grejer sen. Ja. Lite parfym. Ja. Lite parfym. Jag var faktiskt lite sugen på att köpa en sån här billiga som man sätter på toaletten. Ja. Som luktar gott. Och öppna upp skivan och lägga såna under. Men jag vet inte om det är smart eller inte. Men upp med den där och så ska jag lägga den andra madrassen på den andra sängen. Vi ska ju byta tyg. Jag ska visa. Den här alltså den här kanten ska vi byta tyg på. Men vi får se om vi hinner det. Lägg upp madrassen och så, de där är ju lätt att byta. Alltså det här är ju en smaksak. Den här sidan är platt och den här sidan är ju så här bucklig. Jag tror ju att den här ska vara uppåt, den som är bucklig. Ja, lite som massage. Ja, det tror jag. Ja. Men jag har hört andra som tycker annorlunda. Men nu gör vi som vi vill. Eller nu vart det som jag ville, men jag tror att det är så den ska vara. Annars förstår jag inte vitsen med att den ska vara bucklig. Då känner man det ju inte. Om man lägger den upp och ner. Ja, det är Ja, den är dessutom lite för kort. Ja. Alltså en vanlig madrass. Alltså de där syns ju inte ens nu. De där tygerna. Nej. Så skitsamma. Nej, men en vanlig madrass är ju 200 lång bara. Och husbilen är ju... Är den 210 eller sånt där. Så det fattas ju lite. Men det får inte hjälpas. Det är... Att köpa skumgummi är skitdyrt. Har vi insett. För jag kollade om vi skulle köpa nya. Alltså alla diner här. Köpa nya. Men. Nej. Skitdyrt. Vi ska köpa en ny hit. Men det får vara. Det får bli den vi köper nytt till. För att den här. Jag tror inte att den andra funkar. Vi ska testa. Men funkar den inte så blir det dit vi köper ny. För att det är alldeles för dyrt. Jag kollar liksom till mig på Temu, Shein, Amazon och såna här grejer. Och till och med där är det ju liksom skitdyrt att köpa en riktig bra... Man vill ju ha liksom en bra, alltså hårdhet. Det funkar ju inte med vanlig madrass, för då kommer man ju sitta igenom den. Är den lika? Det hoppas jag. Jag ska fluffa till. Ja, det ska väl ha lite lukt i sig. Mm. Den andra har ju legat en par veckor redan och fluffat till sig. Så, madrasser på plats. Ska vi bara leta reda på. Vi har 80 slakan från husvagnen. Någonstans. Ja. I källaren kanske. Så de ska passa på den där. Jag köpte även den här på dollar. Så den tänkte jag ska sätta upp här. Men egentligen skulle vi haft den ganska långt ner för att barnet ska kunna hänga saker. Ja, precis. Vi kanske ska hänga den här. Eller? Här. Måste fundera. Här känns det mest rimligt för en vuxen, men såklart att det är bättre här för barnen. Då kan de nå och hämta och lämna saker själv. Eller så köper man två. Nej, men vi sätter nog den här och så kanske vi sätter något annat snyggt här ovanför. Jag kokade ju den där kycklingen och nu har jag, ni fick inte se när jag gjorde det här, men det ser inte så tidigt ut heller. Men det är alltså en kycklingcurryröra med lök, paprika, ja, curryrö, salt, peppar, crème fraîche, majonnäs, ja, lite sådär.
Så den där ska vi ha faktiskt på, jag frågade Alexander om vi skulle ha. Så vi, nu lägger vi det på tortillabröd och så rullar vi in det och så äter vi som en lite matigare macka, tänker jag. Hampus ska komma och lämna Moses alldeles strax. De har varit i Tennviken i helgen, så att jag har gjort en liten låda till han också, så han får med sig till lägenheten för att testa. Inte så mycket för att jag tror att det är bara han som äter. Kanske Ture. Han tycker också om geggar och rör och sådär, men annars är det nog han som kommer äta den bara. Så jag tänkte att han ska få med sig för att provsmaka. Sen är det alltid lite svårt så här. Nu vet jag inte hur mycket kyckling jag hade riktigt, så jag har inte följt receptet till punkt och pricka. Så att det är väl lite, jag vet inte, jag har lite svårt för att följa recept egentligen, utan jag är mer improvisera och ta i det man har. Vi hade inte vitlökspulver till exempel, vilket det skulle vara i. Så att ja, det blir som det blir, men det vart gott i alla fall. Ja, Erik är ute, han jobbar fortfarande, han jobbar typ en timme till ungefär. Men han hade ingen körning, så han har gått ut och börjat pilla på med husbilen igen. Det är lite fippel där. Det är alltså den här butyllen som man tätar med runt om. Någon jäkla gegg alltså. Ni vill inte ens se andra sidan, den är helt geggig. För jag tror att han har tappat listen en gång. Så att den liksom har, det har blivit gegg på väggen på husbilen. Men det går såklart att få bort. Det är inte det, utan det är bara det att det är väldigt, väldigt geggigt. Jag är på väg ut ur husbilen igen. Jag hittade de här lakanen som jag pratade om. De var nere i källaren och jag hittade även såna här. Alltså jag vet inte vart de här kommer ifrån. Jag har haft dem jättelänge. Jag tror att de kom till från när min mormor bodde på äldreboende. Men du vet såhär, min mormor dog typ för 25 år sedan. Ja, nej men jag vet inte vart jag fått mig ifrån. Det kändes bara som att vi skulle kunna vara därifrån. Det är sådana här liksom, jag ska ut trappan om du undrar vad jag håller på med. Sådana här kissunderlägg. Och jag tycker att det brukar vara ganska bra. Ja, jag har inte märkt. Bra att lägga i sådana just i husvagn, husbil och sådär. Ifall våra barn brukar inte kissa ner sig när de vaknar och går på toaletten, men bara för att man säger det och tror det så kommer det ju inte vara så, utan just då kommer de ju misslyckas med den övningen. Så att jag tycker jag ska lägga in sådana i båda våningssängarna, så finns det liksom, så behöver man inte fundera så mycket. Jag tänkte skulle lägga dem på, men det är kanske dumt, då kommer de liksom att slita som man säger. Det som är bra när man lägger dem på är ju att, undrar hur många jag hade. Lägger man dem på och det händer en olycka, då är det lätt att ta bort dem på natten och så blir det inte så stor operation liksom. Men nej, jag får lägga dem under. Men det är ju tips i alla fall att se om man kan få tag på sån här när man är ute och åker, just för att slippa bädda om. Vi brukar ju ha med oss, ja men, vi brukar bädda i alla sängarna, sen har man med oss ett extra stort lakan och ett extra litet lakan, så det är klart så. För att det stora lakanet går ju även att trixa in på en liten säng liksom, om det skulle vara så. Och det funkar på våran säng. Så att om man behöver tvätta och sådär, så att det finns en uppsättning att byta med, men inte mer. För att ja, det är ju så. Med vikter och plats och allting så kan man inte ta med sig för mycket. Men jag ska ta bädda i dem här och sen så tar vi nog kväll från husbilen. Där var det mycket husbil. Jag satt ju hit stolarna. Jag fick tag på, det här är egentligen den enda stolen. Det finns en till, men som vill jag inte ha. Men det här är en Britax Two-Way. Den här hade vi sedan innan. Den här fick jag tag på nu. Den är tyvärr väldigt urblekt och ser inte så himla fin ut. Men jag tror att den har, den måste nästan stått ute liksom. Den kan ju inte bli så urblekt i bilen, jag vet inte. Men nu orkar jag inte bry mig om det. Det är, den fyller sin funktion. Det här är de stolar som Birk och Ture ska sitta i. För de fäster man då, de här är godkända att fästa med bara midjebälte runt här. Och sen sitter de i fempunktsselen, vilket då gör att det blir som en, alltså, ja, de kommer sitta i en bakåtvänd stol med fempunktsselen, precis som i bilen. Eftersom den här, de här två platserna har bara midjebälte, och då vill vi inte ha dem. Vi vill ju inte ha dem sittande bara i midjebälte. Ja, tjorvigt. Men
Så de där ska vi sätta fast där. Den ena har klacken ute och den andra inte, undrar, för de ser olika ut. Men de är exakt likadana när vi bestämmer oss för om vi ska ha klacken ute eller klacken inne. Ny dag. Och idag ska vi hämta barnen. De är på skolan nu, vi ska hämta dem sen. Och Erik har varit iväg och vad heter det? Testat, eller provtryckt heter det, gasolen i husbilen. Och den var faktiskt godkänd. Vi var lite oroliga eftersom det var lite si och så med med hans basolt, om man kan lita på den eller inte. Så ville vi testa själv. Och han åkte dit och bara gjorde en chansning och fick testat den. Så att nu vet vi att vi kan använda gasolen, vilket känns skönt att liksom den är kollad på riktigt och vi kan lita på att det stämmer. Så det känns bra. Och fundering oss här, vi ska sätta upp den här just som jag pratat om flera gånger. Nu insåg att väggen där är ju ganska tunn in till fäll. Sätter vi en skruv på utsidan här, då kommer den in mot badrummet. Nu är vi osäker på så att den inte går in genom. Så jag funderar på om man törs limma. Eller om det inte kommer att hålla liksom. Vi får kolla på det. Jag är lite osäker, jag är lite rädd liksom att den ska lossna från tapeten då. Sen ska Erik också, han har ju bytt de här. Det luktar alltså väldigt mycket sånt här inne. Jag måste ha någonting som luktar godare. En spånskiva luktar liksom inte gott som inredning. Men här ska han rita ut här hur mycket han ska bort med. Och jag tror även att han ska kapa här även om han inte har ritat där. Men ja, kapa det här så att vi kan få dit liksom sargen och fixa ordning det. Och sen då sätta dit alla ja men lister och bottnar, resår, nej inte resårbottnar, det heter ribbottnar. Även här, min mamma ska sy ett, jag ska leta efter tyg hit, det som var här, för hon ska använda det som mall och sy ett nytt tyg hit i beige. Vi har fått till alla kuddar utom den sista kudden här. Den är som uppdelad, ja, som det ser ut på den här sidan så är det ju en, två, liksom tre delar. Den där kudden tyckte vi inte var fräsch. Men nu har vi kommit på att det fanns en extra kudde. Och vi ska inte ha kudden som ska vara här, har vi kommit fram till. Så att vi gör en helt enkelt en skarv mitt i för att få till en lång till den här. Så har vi alla som vi behöver. För här tänker vi att vi inte, alltså eftersom fönstret här så kommer vi inte sitta här i alla fall på det sättet. Det är inte här vi kommer kolla på TV liksom. Min fundering är om vi ska köpa en liten så här projektorduk och sätta upp här så man kan dra ner. För då kan vi sitta i soffan här och kolla på projektor där. För vi har en liten projektor. Nu tror jag inte att den är utburen hit ut. Men ja, en sån jätteliten. För då tänkte jag, kunde man fästa den antingen kanske på eller under skåpet på något sätt. Och så kan man då rulla ner den här när man tittar på TV. Vilket också gör att när vi kör kanske, att barnen då kan se på TV. Vi får se. Men det var en liten fundering jag hade om det gick. Jag vet inte hur stor en sån där projektorduk är. Jag ska höra med Erik. Han håller på att diskutera där ute. Ni ser han där med Oscar. Han ringde och är lite fundersam på vad han ska ge till Alexander i studentpresent. Han tar studenten nästa torsdag blir det. Så att det är liksom lite läge att och köpa någonting. Nu bor jag Oskar i Stockholm så att allting finns ju där. Det mesta. Men ja, han var alltid fundersam. Han är lite svår att köpa till Alexander. Han vill ju gärna ha liksom exakt. Det får inte vara lite fel åt något håll om man säger så. Utan det ska vara exakt det han vill ha. Så att vi har ju gjort så att han har fått pengar ganska ofta nu. För att det är så himla tråkigt att köpa någonting. Och sen behöver skicka tillbaka och byta och hit och dit och fram och tillbaka. Så har han fått pengar så får han köpa själv. Enkelt. Men studentpresent är ju liksom roligare att få någonting. Så man kan säga att det här har jag fått i studentpresenten. Att få pengar i ett kuvert.
Så att jag får se om man kommer fram till någonting som man ska köpa. För han kommer också upp nu då, till veckan. Jag vet inte hur många dagar han blir uppe, men jag tror att han kommer på tisdag. Och studenten är ju på torsdagen. Jag vet inte om han stannar kanske över helgen eller någonting. Ja, Eriks föräldrar kommer också upp. De tror jag skulle komma på torsdag. Eller på onsdagen. Men jag är inte säker på det heller. Det känns som inte att jag är säker på någonting just nu. Men det är lite vagt så här. runt mycket. Nu ska vi åka iväg. Vi ska köpa en liten plywoodskiva för att lägga under de här ribbottnarna. Det var ju en där och skulle jag byta ut den till en ny. Men den var för tjock, så att vi ska köpa den tunnaste. För det är liksom inte till för så mycket tyngd, utan mer estetiskt för att man ska kunna fälla upp den där när man inte sover. Så att den inte är i vägen. För om ni ser här så, alltså när man, om man har sängen ut hela vägen, så kommer det betyda att vi liksom får krypa under, eftersom det blir för lågt här. Så att den sängen går ju på sån här luftfjädring, eller vad heter det, så här, så man kan, du vet, man fäller upp den så här mot, så att man kan gå in här då. Så det är planen för just nu i alla fall. Jag tror inte vi har pratat om det här. Vi köpte en ny bil. Jag var inne i stan i tisdags, förra veckan var det väl. Råkade gå in på en bilaffär och skulle bara titta. Råkade komma hem med den här. Alltså den är jäkligt fin alltså. Alltså det är en Skoda. Men jag har aldrig haft Skoda. Aldrig tänkt att jag ska köpa en Skoda. Men alltså jag föll liksom pladask för den på något vis när jag såg den. Så att jag körde hem med den här helt enkelt. Så nu ska vi sälja den röda bilen. Jäkligt nice. Till och med Alexander, som liksom är 19, tycker den är jäkligt cool. Det här är ju såhär Cord, vad det nu hette, någonting, jag har ingen aning. Automat har vi inte haft innan. Såhär racersäten och ja, massa coolt. Taklucka. Eller såhär panorama tak. Oj. Vad tycker du om bilen? 10 av 10. Ja. Cool. Fan, jag är duktig på att köra bil alltså. Ja, du... Hela familjen stod här när jag kom hem. Ja. Alla stod på gräsmattan och väntade när jag kom hem för att se på bilen. Och alla gav liksom 10 poäng av 10. Ja, de sa att det här är den bästa. Tänk när mamma kan åka in till stan och köpa en bil utan att någon är med och alla är skitnöjda. Ja. Köper en sportbil. Nu måste klappa sig själv på axeln och tänka att vad duktig är. Ja, gör det. Ja. Nej, men så att, ja, ny bil. Om ni har sett något fara förbi i någon vlogg kanske. Ja, ni kanske såg den när jag Hampus och jag var och serverade dricka och kakor i lördag. Så kanske ni såg en skymt av bilen och att det var en bil ni inte kände igen. Mm. Vad ska du göra? Trolldeg. Ja. Vad har man först? Ja, vad har man först? Vad skulle man ha för någonting? Vad sa du? Vatten. Vatten. Mer? Olja. Socker. Nej, salt. Salt. Ja, och så en sak till. Jag vet inte. Mjöl, va? Ja. Vad sa du det? Det är en fågel där ute. Vad sa du? Det är en fågel där ute. En fågel där ute? Ja, han kanske letar bröd utanför bageriet, tror du? Ni brukar slänga ut bröd. Nej, det brukar vi faktiskt inte göra, men han kanske tror det. Vad gör du för natten? Jag ska baka en äppelpaj. Du är äppelpaj och Ture ska ha trolldeg. Mm. Mm. Ni var sugen på att baka. Det var så dåligt väder. Ja. Det började blåsa, åska och regna. Ja, då är det. Allt samtidigt så kommer det snart bli regnbåge. Ja, om solen börjar skinna så blir det. När solen skinner, då blir det. Ja, det är bara om allt. Det. Hittar du mjöl? Jag kan ta den här. Jag lånar den. 4 stycken sådana då? 4. Fulla? Fulla den. Du behövde mer än vad jag skulle ha. Mm. Så jag hade bara 3 stycken varje. Fast 3 och en halv. 2. Får inte ut klumpen.
3. Mamma. Mm. Vad händer? Det är viktigt när man bakar. Ja. Mjölk. Så. Det var 4. Klart. Vi tar bort den då. Så är det locka. Ja, locka. Du smular över. Jag smular så här. Man smular över. Vi får sprinkla. Två salt. Två salt. Bitar. Räcker det? Är den full? Nej. Är den full nu? Nej, inte riktigt va? Vill du ha hjälp? Nej. Det går bra. Sidan. Oj. Ja, det går bra. Nu lite till. Så. Så är det ny den då. Nu ska jag leka med det. Så, ska du dega? Tack. Vart den bra? Mm. Jag har ju inte att använda. Nej, du får hämta det i skåpet då. Ska du ha de här som man kan kavla med och... Ja, och få dem här. Ja. Varsågod. Så, nu har jag fixat lite husbilen. Byggt över sängen. Hej! Hej! Vill du kolla? Ja. Hjälpa mig? Ja. Ska, vi bara... Ska jag bära en sån? Kan hjälpa? Bara tillsammans kan vi göra. Ska bara lägga. Ska, ska ha båda dem. Men vi kan börja med en. Ja, du klarar ju det här själv. Ja. Snyggt säng nu. Ta den andra. Nu går vi. Jag vet, jag hjälper dig. Ja, håll i den där. Håll i den, Ture. Jag måste sätta på mina skor. Ska vi stänga dörren nu då, som till Moses. Okej. Okay. Ska vi se här då. Ska vi se. Jag ser det. Så att det funkar. Här är det. Ja, vänta. Här har vi. Tack, tack. Varsågod. Jag vill leka med trolldegen. Jag måste bara byta ett träd och sätta dig i den. Tänk om jag badar på. Ska den passa här då? Det får vi se. Mm. Kan ni prova om vi ska ha den här? Den där. Ja, testa ligga här. Jag vet inte. Ja, det är kanske. Erik, får jag testa? Åh, vart är stegen? Jag vet inte, det räcker det med den här. Men jag har ingen steg att svinga. Va? Man får klättra upp i stället. Får jag så här? Ja. Jag tror vi får hjälpa dig, vet du. Jag hjälper dig här. Ja, ska vi komma. Åh, jag ska se. Va? Ja, bra. Du får en hylla! Jag har fått en hylla. Jippie! Men vad tror vi? Hylla! Ska jag ha en bäddmadrass på det här? Kanske. Kanske lika bra så inte... Vi vet ju hur det var förra sommaren när vi sov i bilen, när vi var tvungna att köpa och lägga grejer i för att det var för hårt. Ja, vi kör på den här, tycker jag. Mamma? Man hade ont i hela höften när man vaknade på morgonen för man hade ja, hårt. Man ska sova skönt. Ja. Vi har dra upp den här. Ja. Va? Det är två sängar. Då har ju två här och två där. Vem ska du sova med då? Jag vill sova med Ture. Ja, fråga han då. Men om inte Nils och de går, då kan jag sova med Birk. Eller Nils. Mm-hmm. Ja, vi får se. Jag vill att man ska vara här. Ja, vi får. Det vill jag göra. Det är inte så smidigt det här. Jag har lite damming. Mamma. Sen klippte vi av den när vi hade den i husvagnen. Passar inte riktigt. Eller ja, det gör ingenting. Men var tog in andra steg?
hade förra, alltså den här husvagnen. Den är husvagnen? Nej men den, va? Den är gamla, som var man... Det fanns ingen steg. Nej men vi hade ingen, den satt ju fast i husvagnen. Men alltså... Jaha, du med. Den här hyllan som bäddar man ner. Ja, nej men den lämnar vi med husbilen. Eller husvagnen. Det där. Kommer Gry ramla ner? Det hoppas jag inte. Det beror ju på om pappa puttar ut med det. Ja, det är jag ligger längst ut, så om han då kör ett knä i sidan och puttar ut med så... Vi måste ha madrass då. Då vet du varför jag har ramlat ut. Att jag är det på att puttar ut. Ja. Då kommer jag lägga mig hos dig där borta. Ja. Det här håller... Eller jo, eller? Vad är det här för något? Jo, det här håller ihop hela grejen. Om vi lägger den här uppe på, där är ju sånt... Kan Signe klättra upp här i snickarbyxor? Ja, kan jag hjälpa till? Du, jag har ju snickarbyxor. Det här var inte så smidigt. Ska jag klättra upp dit? Ja, kan du komma upp hit och så ska du få fixa längst... Längst in. Vadå längst in? Vänta, om du tar det här hörnet. Den här, gummisnodden. Ja. Den ska runt båda madrasserna. Den här? Båda. Ja. Mm. Oj. Vad kort. Va? Är du åt fel håll? Eller vänta Signe. Okej. Okay. Är du åt fel håll? Nej. Jag vet inte. Eller? Den är liten. Nej men den ska vara 120. Det såg liten. Mm. Ska vi se. Okay. Nej, 160 gånger 200. Ja det var det vi ska ha. Det här är 160. Ja, då testar jag väl då. Men åt vilket håll ska den vara? Kan du vicka ut den där? Nej, det måste ska vara åt det här hållet då, eller? Nej, så här va. Så... Jo men ja. Den är ju likadan, men räcker den? Gud, man kan inte ens se på att... Jo men det måste ju dra upp den. Hela vägen. Ja, det här... Ja, precis. Jag vet inte vad vi bråkar om riktigt just nu. Och så här runt båda så den kommer hela vägen runt den tjocka madrassen också. Så det hålls ihop liksom, så att det inte glider isär. Den här är mycket djupare. Ja. Än den andra husbilen, ja. Där var det mycket trängre. Mm. Har du sett det? Det gick bra. Kändes det som i alla fall. Sen vet jag inte om det var så, men det kändes som så i alla fall. Ja, som högre. Det här var trögare. Så måste du dra samtidigt. Nu har du... Får du lakan snart? Får du runt den runt här nu? Jag tror det. Mm. Och så om du hoppar och sätter det här där det är platt så kan du försöka räta ut den där. Så. Perfekt. Bra. Fixar du lakan här? Ja, man kan alltså ligga så här. Ja, kolla. Men fast det är 160. Alltså jag kan väl göra det. Jag ligger inte helt rak men långt. Men jag tror man kan göra. Jag brukar inte ligga rakt, jag ligger så här. Ja. Ja, för min del går det bra. Jag är kortare än vad du är. Fast... kortare? Fast det är väldigt sällan man ligger helt spikrakt på rygg. Ja, ja. Har vi en... Vad heter det? Mikro. Nej. Mm. Mikron går inte på 12 volt. Den går på ström. Och vi oftast har vi ingen ström. Vi har bara batteri. Jag tror inte vi ska ta med oss elverket heller. Nej. Tack för hjälpen. Varsågod. Ja, jag har hållit på med husbilen i, ja, i många dagar. Men igår så hände en grej. Det började regna in. Inte kul. Droppar här. Det var jättemycket regn som kom. Jag tror jag har tagit för lite sån här shit, man säger. Jag är ett svart i händerna. Så idag, jag fick köra bort den till en kollega. Ställde den under tak under natten. Sen har jag kört hit den idag. Och rengjort allting. Tagit bort allt det gamla. På nytt, jättemycket. Vart upp på taket och tittat.
Så jag hoppas att det är funkar. Tätt nu. Ja, jag hoppas det verkligen. Så jag har tätat där jag har regnat. Jag har tätat det här fönstret. Var inte så bra tätat. Och det här har jag också tätat utanför. Så att Linda tyckte att jag skulle ta en hink med vatten och kolla så att det håller. Hink med vatten. Kanske. Häll den där. Kanske gör den. Fyller på. Nej, men det ska hålla nu. Jag såg att det ser bättre ut nu. Vi ska åka helgen. Ja. Men det var det pysslet som jag har hållit på med i 2 dagar har jag gjort det här nu. Så att, jag får tacka för den här. Jag får tacka för den här vloggen. Och glöm inte att tumma upp videon. Och ja, nu vet jag allt det där. Eller hur säger ni? Ja. Prenumerera. Och. Så. Ja, ni vet. Eller ja. Eller hur? Ja. Men vi syns när vi ses. Eller man säger. Vi syns någon annan dag. Ja, vi syns någon annan dag, ja. Det gör vi. Hejdå! Hejdå! Hejdå!